Hey, jeg er Joachim. Jeg er ejer på Houdinis Hideout her i Skellefteå. Jeg brinner for at ge folk upplevelser som de aldrig upplevt før på nya og intressanta sätt. Ett escape room, det är i stort sett du går in i en annan värld och du har en uppgift. Det kan vara att du ska kanske ta dig ut eller hitta någonting i rummet som du behöver. Och då måste du ha hjälp av olika pussel, ledtrådar, kombinationer av föremål och allting. I början är det skrämmande att starta ett eget företag. Men det är också roligt samtidigt. Det är någonting nytt man får uppleva och skapa. Jag tycker det var ganska lätt att få hjälp. Region Västerbotten har hjälpt till med ekonomiskt stöd. Och Visit Skellefteå har hjälpt till med personligt stöd för att utveckla företaget vidare. Och på reklamfronten också. Mitt råd till alla som vill starta sitt eget företag är ju att använd era kontakter. Använd så mycket stöd ni kan ha, både personligt och ekonomiskt. Jag är född och vuxen här. Det här är en bra stad, tycker jag. Den är ju kanske lite liten, men den är ganska mysig också. Min ambition är ju att alla i Skellefteå ska få hitta på något att göra på kvällarna. Någonting nytt och roligt att göra. Och just nu har vi bara två rum, men vi har möjlighet för att få tre till. Så att om det går bra i framtiden så kommer vi öppna upp fler rum.